en mil i den. Minst. Ja. Fan, hur kan du göra? Vad fan är det för det? Dö, annars är det inte illa. Det klockan. Åh, helvete, mitt i natten. Det är lördag. Ja, jag måste gå och lägga mig lite i tid. Är det lugnt om jag riftar medan vi... Ja. Jag säger till om, du, om det kommer någon på dig. Ja, säg till om de dödar mig. Då vet jag att jag inte behöver ens in och spela. Han gör jobbet själv. Jag tog rift 78 i dagens. Nej. Jo. Oh. Nej. Jo. Oh. Jag tror inte. Ja, okay. Måste ha drömt det. Ja, Peter, nej. Jaha, fast nej. Mm. Ja, jag måste ha sett fel. Ja, ja. Skulle ju förklara ett och annat. Mm. Ja, det skulle du faktiskt. Jag var tvungen att köra, vad heter det, Normal Rift för att boosta mitt confident. Confidence. Det har gått så jävla dåligt i Great Rift, så att... Jag vet inte om det är jag som är dålig eller om det är jag för dålig gear, eller... Det är nog du. Ja, jag tror, jo, men jag tror det. Jag kollade på ett forum och då stod det att det är förmodligen du. If you can't do this, you probably suck. Och jag bara... Okej. Kör det då. Vad är det på för rift och försöker? Nej, jag har gått väldigt mycket högre än vad jag har gjort innan. Men det kändes när vi körde tillsammans som att jag borde kunna gå högre. Men jag provade ett 70 rift med den andra barbaren, hoppeskuttbarbaren igår. Det gick jättedåligt. Så sänkte jag till 65 och provade med den här löpbarbaren. Mm. Det gick också skitdåligt. Är det med hoppestudsen? Har du DPSen du saknar, eller? Nej, alltså den gör fan mer skada än den här, tror jag. Mm. Bara att jag inte har fattat det. Nej. Mm. Jag tror att jag klarar 65 med hoppestudsen bara. Ja, okej. Okay. Faktiskt. För den är ju så mycket tankigare. Mm. Man förlorar så mycket tid med den här, med att dö hela tiden. Bara av att, ja, de ställde upp en arcane på ditt huvud och dog. Mm. Rakt i ögat, säger. Ja, det bakre ögat, så att säga. Du har också ett brunna öga. Ja. Ja, full på bad choice. Ah. Jag blev så barnslig sen jag blev tillsammans med Jocke. But why? Jag skrattar åt hans pruttar. Så cute. Nej, verkligen inte. Det kan vara alltså, det bästa Katrin som har hänt skrattade mig, inte åt mina pruttar när vi var med samma tonje. Det var vansinnigt. Det gjorde inte jag när vi lånade heller, Dennis. Nej. Ja, men det blir... Jag har en väldigt känslig... Åh fan! You don't say! Det krävs inte mycket för att sätta en balans. Nej. Det blir lite besviken. Vill du ha ett glas vatten, Dennis? Eller måste du tänka på magen? Nej, vatten är ju det enda som liksom... Och så öl, vi börjar klockan ett på eftermiddagen, det hjälper inte. Nej, det gör inte det. Jag har försökt flera gånger. Tänkte att det borde gå den här gången, men... Nej. Inte ens om du äter en kebabpizza på kvällen som medicin liksom för att... Nej. Jämna, nej. Det är liksom ingenting som hjälper. Nej, då brukar kan inte jag komma på mycket energidryck också och cola och sånt. Har du provat med lite sprit med det någonstans också? Ja, jo. Man tänker att det borde bli rent och alla bakterier borde bli liksom desinficerade i magen. Men nej, nej. Då har du inte druckit läkarsprit. Nej. Jag får leva med mina besvär, liksom. Ja. Oh, sugar. Men jag kämpar på. Det är bra. Det är starkt. Ja, jo, tack. Var det roligt att bada, förresten? Ja, det var trevligt. Det var skönt att vara helt själva.
Var ni i klacken? Ja. Mm. Jag har beställt badbyxblöja åt honom i alla fall. Ja, bra. Rondals lock. Har den matchen startat än förresten? Mm. Ja, nu. Oj. Du dog nu. Precis, Dennis. Ja, nice. Du dog i basen, Dennis. Det var fjärde gången. Auto-death win. Båda bästa i ledan banan. Förutom alla andra. Ja, men jag går nog med Mange ändå. Jag kan Tina gå med Illidan också, så där, det är perfekt. Illidanus. Åh, klia mig. Hörten? Nej, foten. Okej. Okay. Det var ju nära i alla fall. Ja. På ett rätt håll? Det beror på om man började nere eller uppe. Och var du kliade foten när det kanske var skärten. Ja, det kan jag också. Brunögat. Bästa bilden jag någonsin har sett. Extremt lig i alla fall. Kom. Går det att hucka honom? Ja, det måste du. Ja, det måste du, hoppas jag. Är han för stor, menar du, Peter? Eller vad? Ja. He's not fat, he's big bone. Ja, bara att han var stor. Jag möter Sylvana sen nere, jag vill inte det. Jag gillar att Illidan pokar med ansiktet liksom. Bahaha. Jag slut mana den. Snyggt där. Ja, han blir jävligt nästan ner Sylvana. Det är till om någon sticker på någon lane. Av toppen då. Mm. Nej, jag tappar dig. Måste jag backa? Förbannade jävla sköld jävlar. Ja, hokar han. Nej, jag missade. Fuck. Dåligt. Röschlingar annars. Det är bra den här Sylvana så här som jag möter. Bara hans jävla öga där också. Aj, jag killar av er, vad är det? Mm. En av dem min prova, tror jag. Det är så jag som inte har spelat med den. Jag måste backa förresten. Har de tassat där? Japp. Åh, valla! Kom dig på! Jag dör! Sluta! Aj, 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 aj! Jag går på boss. Ska vi? Ja, precis. De är nere i botten förresten. Ja, vad bra. Då tar vi toppen. Ja. Jag dog utav dem. Jag blev first blood. Vad fan, det brukar vara Dennis med i den. Nu har han ju Morales med sig. Allt har vi. Du har förstört Dennis. Vi fick jättemånga i alla fall nu så. Mm. Nice. Åh, vi fick en. Ja, jag tog den. Tack vare Jocke. Vem tar den då? Jocke. Nej, jag tar den. Men åh, så instängd. Nej. Ja. Nej, jag tar den. Jag kan vara här och bara grinda lite exp. Grinda lite exp. Vart har vi flest då? Vilken lane är de? Flest. Mitten var de tre i nyss. Åh! Oh, här är Shogal där uppe. Ja, jag går ner. Jag går på. Ja, men då kan jag sluta pusha där då. Här går jag upp. Gå upp till Tina. Istället. Ja, tornen är nästan nere, Dennis. Så det är... Hej. Nu är de tre. Shogal och Tassa och Valla är mid. Ja, såklart. Då kommer jag mid nu då. Do the dance. Make a little love. Get down tonight. Kom ner till Peter, Dennis. Kolla den här hoken. Oh my god! Stäng in oss! Oh! Oh my god, Mangan. Ja. Vad har du gjort? Det är ett hook. Käka trolldryck. Oj.
har du käkat den? Ja. Flaskan och allt. Ja. Hela shiten. Uff. Och that shit. Ja. Nej, det gör ganska ont. Det var fett många folk. Ska jag köra med mulan eller? Mulan? Mulan? Oj, Peter var jättelåg. Jajamän. Ja, fan, jag kör med mulan. Riktigt bra. Ja, skulle vi kolla filmen eller? Ja. Ja, då kollar vi Sinister då. Okej då. Ska ni kolla Sinister? Ja. Ja, oh my god. Jag tjatade om det jättelänge. Vi tittade lite på den tiden och bara, nej, vi stänger av. Nej, den är sjukt bra men jävlar, den är läskig. Ja, men jag är ju så jävla harig. Det var ju så den där du länkade till oss. Ja, visst. Ja. Oh my god. Den var ju typ creepy. Ja. Ja, sjukt. Det värsta var när kärringen tittade upp på kameran. Ja, alltså fy fan. Ja. Då var det nära kalsongbyte, alltså fy fan. Då, men Tina, hon var ju så här att hon bara, men titta, en telefon. Ja. Va? Ja. Min telefon, det är min skyddsmantel. Ja, men jag satt där och bara, det här är kul att kolla på filmen. Jag visste att kärringen skulle göra någonting när de hade satt upp en kamera, så jag tänkte att nej, om jag låter bli att titta, då behöver jag inte byta underkläder. Så. Precis, det är smart. Mm. Finns ju tvättmaskin. Eller skrika så grannarna vaknar. Det är bättre med tvättmaskinen. Jag med. Han inte avsluta min mening, jag hade inte pratat färdigt. Shugal kommer bort, så akten, nu kommer han att börja. Ja, det är inget bra att stå kvar här då, men... Men jag kommer, jag kommer. Nej! Jag ska inte... Rika lite tjo. Den är en liten gall. Get han out tonight. Nej, han är död. Ja, det är han. Oj då, snutter. Dittar! Jävla aggressiv. Ja, när det går bra är jag det. Och ibland när det går dåligt också. Jag har inte. Nice. Jag tror inte jag kör Ring of Frost. Tina, går in i busken här. Okej. Det är någon som har sett oss här nere nu. En pass. Jag vill kunna escape om det här så att... Nej, nu fick jag inte torka ett blod. Ökt. Bra smyker. Och vad också. Åh oh, gud, nej, det var... Bra smyker. Kör! Aj. Fint. Det där gick ju bra. Fick vi en till? Jajamän. Fy fan. Och de en till. De har inte fått den ändå, tror jag. Nej. Nej. Då går vi upp. Ja. Hi ho. Hey ho. He to the flower go. He to the flower go. Yes. English good. English very good, ja. Yeah. Yes. Nej, är du tog jag. Ja, snygg. Vad ska du ta vägen någonstans? Where you go? Fan, vad låg jag ner på då? Ner här. Är det tassad att se det eller? Vill jag gå på den här om vi ska döda den så någon kan springa och ta blomman snart? Jag kan gå och ta blomman nu, eller så kan mangan göra det, jag vet. Någon tar blomman i alla fall. Mm. Ska jag göra det eller? Ja, gör det du. Ja, jag göra det. Ja, gör det du. Gör det du, Jocke. Ja, jag drar iväg nu. Ja, gör det. Hej, hopp. Nämme snopp. Så jag ska försöka hoka. Åh, gud. Okay, jag har slut mamma. Nej! Vad nära jag var. You're afraid. Vad säger du? Jag tog blomman i sista sekunden nu så. Mm, bra. Fick vi en extra lång. Ni är så nasty. Du ser bruna ögat. Dennis började. Jävla bruna öga. Dennis började ju. Dennis började. I liked. Vad hände med det? Den är Dennis i mitten i sängkammaren. Yeah. Det är en blomma kvar här. Yay! Men fy fan, vad dåliga hot. Det var ju för fan på nackhåret. Var det på det berömda eller vad? Åh gud, åh gud, åh gud. Vet inte. Ögonfransen till bruna ögon.
Och instängde jag, rip. Åh, oh, Tina! Uff. Oh my god, that's a save though. OB. Var på fesens möse. Ja, det är det. Otrevligt, Tina. Vad? Jag bara sa otrevligt. Jag vet inte. Killing show. Satsadar. Vad fan? Ah. Jävlar, det var någon som var arg. Nu har jag slut på mana. Ja. Han slängde upp ett öga. Jag river åt mig några caps. Jag ber. Bia? Gör du besas? Sas. Jingle bell rock. Lick a ma, suck a ma. Hur var det camp här? Har ni sett den videon? Jag har sett den videon när han gör det fram till sin grandma i alla fall. Ja. Hey grandma, listen to this. Dindi börjar melodin, hon bara börjar gunga med så här. Så här. Lick a ma, suck a ma, stroke a ma cock. Så bara står hon så jävla hårt i huvudet. Han har gjort en till video. Och som med sin julgrej, han bara, Merry Christmas, grandma, I brought you a present. Och hon bara, what did you get me? Han bara, me. Så ger hon en blick så här som inte finns att den bär. Och han bara, vad är det? Men gud! Men gud! Det första. Mine god! Men hur kan jag hocka emellan då? Fan! Jävla! Nej! To the hills. Run. You go that way, I go home. Go home, go bed. Han var nära där då. Lick a massacre my cock. Nej Dennis. Nej, jag skulle ju ha tagit blood for blood. Det är jättebra mot. Tjogal. Tjoflöjt. Går vi topp eller bott eller båda och? Jag tar blom. Kämpet, Joki kan väl vara den nere som vi... Fan vad du skräms Dennis! Har vi en till blomma nu? Japp! Get it! Nej! Han är fett. Han är död. Yep. Han är fett. Jag går och tar blomman då. Jag gömmer mig här tills Shogal kommer. Det är de som inte är nere alls just nu. Vi tar den här ökan. Ja, ja. Ja. Jag har jättebra läge på den här botten. Bra jobbat. Ja, det tog en stund för laget. Ja, jag blockar den. För. Precis. Oh, den kommer. Ja, du. Run! You stupid fuck! Stupid! Gå ner, blomman. Gå ner till den andra blomman. Ja, men det känns. Så går jag in. Ja, just det. Så upp igen lite. Here I come to save the day. Lick a mouse, broke a mouse, the Ashokan. Han är en tönt. Åh gud, Dennis. Jag överlevde inte. Nej. Jag håller på att döda Sylvanas i alla fall. Ja, det är lugnt. Han är rädd så död oss. The night, bitch. Oj då, oj då. Men du! Nej, hur klarar han sig? Jag såg den där ice-bolten. Snyggt. Nu har vi en blomma som går bärsärk. Ja, just det. Kom ut efter mig då. De har bärsärkar ombord. Vänd dem! Måste döda blomman. Ja. Ja, det är lugnt, jag har blomman. I'm on my way. Prepare to be deflowered. Hadouken! Nej, vänta, såklart. Helvete, vad minions! Vill du den blomman? Ja! Nope!
Nej, fan. Det jagar mig. Det lättar lite nu. Det här var inget bra läge. Tack, hejdå. Nej, oh, jag träffar ju för fan. Nu dör jag. Nej, jaha, vad fan. No. Ja, blomman där framme. We will avenge you. Ja, just det. Men jag fick nästan ner deras mitt. We will divorce you. Ooh. Tack, tack. Jocke, Dennis. Dennis. Jag kommer väl inte överleva heller, eller? Nej. Vad är deras blomma för något? Han, sugar, han gjorde invulnerable för tidigt. Mm. Han var inte ens nära. Han ska vi ta den här eller? Så får ja, vi jag tar han i den så ska jag plocka den blomman ur basen. Yeah. Det är en som smyger omkring här. Vem är det? Det är jag, du jag ska. Jaha, det var ju. En lila kille som inte ser. Med horn. Ja. Tycker imponerande hur illa den kan se kartan egentligen när man spelar den. Ja, det är och där är jag kan annars ta blomman här. Men jag vill ha mana. Jag ska inte ta en jävla blomma. Jo, det ska du. Du mår av du är bäst blomman. Jag fick till. Du tar det här med Dennis. Vart är du? Ovanför. Jag kommer. De är på toppen där och tar ikan. Kan de vara? Ska jag äta upp den där mattan? Ska jag äta upp det där kortet? Är Sylvanas själv? Interesting. Eller rättare sagt, är Tassa där med henne? Nej, han är här. Han är själv. Då, Paddush. I will kill her. Här är hon. Badoken! Oh, Rick. Rick. Hej, hon kommer där. Döda henne. Nej, hon har healat sig. Det går inte. Nej, vi har en camp. Jag måste döda camp. Jag vet inte vad händer här. Vad fan? Varför gick vi in i deras bas för? Ni var ju här. Ja, vi var. Jag var tvungen att vända, för det är ett siege camp som går. Varför sa du nog det här då? Jo, jag sa det. Nej, jag gjorde det inte så jag hörde. Nej, jag sa det inte så att du lyssnade. Du lyssnar inte, ja men du hör ju... Nej! My God, Rick. Jag var inte klar över det. Sluta bodyblocka mig, tjockis. Jag är en maskin, jag är en kvinna. Du ska säga till mig först, Magnum, jag bara... Blanda inte in dig. Nej, jag pratar ju om... Du sa ju att du inte knullade en taxichaufför. Nej, det är bil. Det skulle jag aldrig kunna det mest ansökande, jag somnade. Jag skulle aldrig säga något negativt om det, Jocke. Jag kanske tycker om att bli kallad tjockis. Ja, då ska jag kalla dig det om du tycker om. Gör det. Det är lugnt, jag är eran hemliga backup i busken, så att säga. Asså, vad fan? Nej, jag skrattar ju. Han kan ta någon annan, jag ska fylla sig själv. Det är en bra backup. Oj, jag är odödlig. Jag kan inte dö. Du kan dö, vad billigt det står för. Newsflash, I could die. Så går ni och dör. Vad ska jag göra? Mannen i busken dog. Extra, extra. Du ska gå in. One versus five. Ja. George W. in the bush. Inte det jag dricker. Det är lugnt, jag kommer att mjuka ner dem. Dina, nästa gång du gör en tårta. Ja. Visa dem. Så mycket söt grejer, jag känner det i godsockret nu. Visa dem dina glasstrutar, Peter. Ditt jävla insulin. Vad fan, som du ska göra varje gång du har ätit. Jag gör ju det. Ja. Vart är sprutan då? I sovrummet, för jag tog det när jag gick in hit så att man spela. Jag gjorde det. Jag kan inte skälla på dig. Nej. Det är på skoj. Nej. Ens? Ja. Det är väl onödigt. Nej. Jaha, vad ska vi chansa då? Topp eller bot? Jag kan gå till camp i botten så jag kan hitta toppen. Alla är bot. Japp. Det råkade bli så. Ett escalated very good. Japp. De är i toppen. Nappar på mitt bete. Hur tycker jag vi delar
Jag tycker vi delar upp oss så att Dennis går upp toppen och dör och så tar vi den här. Ja, precis. Bättre, bästa taktiken. Sounds like a plan. I like your thinking. They won't even know what hit them. Eller vet du vem som slog Dennis? Dennis smyger in bakom och tar den. Sen bara, bra. Oh my god, it's Iridan. Fall back! Fall back to the king! Watch out, he's in our bush. För det de gör nu, det är att de går och... Ska vi ta den? Oh jäklar! Nu är det... Oh jäklar, där var de! Ja. Nu lär vi dra här ifrån, kan jag säga. Six egg and roll, Tina. Nej! Har jag inte mounta, fuck. Nej! Det är bra. Håll dem upptagen. Jag gjorde det. Kolla siege campet. Oh ja. Oh, man, fan. Kom igen då Jocke, kom igen. Kom igen. Tappa, tack. De har, oh nej, de kommer. Oh, det där var dumt. They are going for oh my god, six sack. Käka någonting. Käka någonting. Hur är kåren i Vulnerable? För att de har inte fått ner någon keep än. Va? Nej. Sen när la de in det? Det gjorde de för någon update sen. Jaha. Nu kan de ju skada på den. Det är för släpp att... dem! Släpp dem Jocke, släpp! The enemy is attacking your horse. What the fuck? your horse. Not the horse. No, protect the horse. My horse. This is my horse. Our horses my horse are amazing. Give them a lick. Mm, they taste like shit. Nej, jo, jag klarar mig. Jaga. Hold vision. Jag kommer. Blåa cirkeln närmar sig. Dennis. Ja, men Dennis. Ja, ah, du måste. Ja, det vill jag. Här kommer jag. Oh my god. Men skit och dö. Skit och dö nu. Nej. Vi är liksom i en ond cirkel här nu, känner jag. Fan. Vi har ju tagit ner. Not so self. Dennis says I'm ulting. Wait 5. Med ett öga där. Ja, men du är tvungen att säga åt dem att stanna. Det ska bara springa. Jag riftar lite under tiden. Shop, please. Shop. Ja, det blev shop. Jaha, du skulle skriva random hook här. Nej, fick ingen. Nej. Gå på Sylvanas istället. Oh my god. Åh, oh, hans fullt tar lite skada alltså. Nej, ingen bot. Nej, käka. Ja! Nej! Ner med den här jävla vägen! Nej, fuck! Brunn! Brunn! Nej! Jocke, backa! Ja, kom igen! Bra! Alltså, de är så låga allihopa, fast vi är döda allihopa i och för sig. Nu, Dennis, ta alla fyra! Förlorar vi på det här nu? Varför spelar vi så dåligt? Clean up crew! Nej, Dennis! Vadå nej? Han rensar ju. Mm, eller hur, Dennis? Nej! The place! De rensade Dennis. Kör det! Vi har tre katapulter på core. Två. Ja. En. No. De har typ ett lag på våran kår. Tar de blomman nu så förlorar vi. Nej. De behöver inte ens ta blomman, de hade kunnat pusha där. Egentligen. Ja, men de vill ända med tassar där. Ja. Ja, de hade så lite liv. Jack, du är se! Nej, no reach. Nej. Jag har hållit när jag kommer upp. Gråskön, jävägratön! Där vi tar dem när de håller på med. Mm. Är de toppen eller botten? Botten. Toppen. De är i botten. De har tagit kampen i botten. Bra. Vi tar storblomman här. Ja. Rusty. Nej.
dubbla katapultisar. Jag jagar deras blomma, eller? Ja, gör det. Hadouken, Hadouken. Hej, hej, hej. Vi kör Hadouken då. Ja. Oh, försök inte. Hej, vi fick en blomma. Yes. De fick två blommor. Nej. Jo. Fan. Där du. Den där blomman gör ingenting, ska du veta. Passa där. Vart du är? Tack. Ja, nu kommer allihopa här. Ja. Vi kör en riktig teamfight, eller? Och sen får vi... Mm. Vi går allihopa mitt, kom an. Vi skulle vänta. Det är två ledare under. Jag klarar här bara flera stycken. Torkel! Oj! Dennis! That was your cue. What was my cue? I heard nothing. Åh, den här jävla väggen! Oh, jag blir tokig! Fan! Nej, vi kanske inte förlorar ändå. De är så dåliga! Men döda tjocka! Såja! NFM! Snyggt, Jocke! Oh! Fy fan, that teamfight though. Och jag är uppe om 33. Och, du måste och de hinner inte ta, de hinner inte ta blomman. 41, och de har 45. Oj då! Det här ska vi ta alltså. De är ju en, så, nej, Shogal är ju två stycken. Pusha mid så kommer jag. La, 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 la. Jag kommer också. Nej, inte camps, pusha core. Ja, du camps. Don't fucking camp core. Core camp. Ja, vi har stor minion push topp nu. Cramp core. Long crank. Prong. Everybody back to the base. I come to save the day. Deras core är elak mot mig. Ja. Begär under spanen Sylvanas. Mm, ja. Backa ut. Men nej, nej, ja, få ut henne. Så huntar jag henne. Nu, huntar Dennis, ja, huntar. Ja, backa bak, fortsätt nu. Fuck you. Motherfucker. Och jag måste backa. Åh gud, kom hit. Nej, jag backa, backa. Kom här, men backa! Backa, Jocke! Men du sa, du behöver inte backa! Har du simdron eller? Ja, men inte backa! Men vad ska jag, va? Har du Steam, bro? Men inte backa till basen, ditt pucko! Spring bakåt till jag mig! Jag gjorde ja, det, jag men Steam, bro, jag Valla! Oj då! Nej! Åh! Nu jävlar! Sitt ner i båten! Men! Jävla! Döda den där jävla tjo! Och sen tar ni gall! Nej du, det här slår du fan inte i. Åh, snyggt, mangan! Ska jag skita i fattom? Titta nu. Oj då! Såja! Ställer han sig precis och dansar där. Nu lär vi ju kunna ända, eller? Mm. Dennis inte dör av minion, så. Här då, nu går vi in och tar den här skiten. Ja. Nu är det slut. Nu är det färdigt. Push då vill du vara med! Push it to the limit. Limit! Åh, min siege damage. Åh, den hoken! Nej, fan. På Koren! Vänta på mig! Oh, på Koren! Nej, vänta på mig! Nej, vi har inte tid! Jo! Nej, jag dör! Jag lever. Ja! Jag lever. God dag! GG! Mangan står nu i en space-skund. Fan, Valla vann. Jag vann i XP, tror jag. Vad vann Valda i? Dets. Aha. Det tyckte jag var bra för en gångs skull. Ja. Oh, yes! Jag kan vara bra. Slut med de här skiten.